Hej och välkomna igen. Nu är vi i huvudet på Lars Persson, kan vi väl kallas här. Med skisser, målningar, foto, humor, text. Det finns ju smärta. Det finns nog lite fragment av allting. Det är ju svårt att förklara. Många gånger när man går på en utställning så ser man färdiga produkter. Man ser tavlor eller installationer och sådär. Men min tanke är att titta lite bakom kulisserna, eller vad ska jag säga, för att ta del av mångfalden som finns. Och den här utställningen handlar även om att stimulera, att väcka upp nyfikenhet. Det kan vara människor som inte har, som har tappat inspiration, eller människor som aldrig har skapat eller gjort något. Så det här ska väcka förhoppningsvis upp lite grann. Och för mig handlar konsten väldigt mycket om att dela med sig, att inte hålla den för sig själv, för den ger mig så otroligt mycket. Och det är som sagt var så mångfacetterat, och det här ska vara en känsla, eller det ska nästan störa för att det är så belamrat med olika saker på väggarna, och att man då kan återkomma flera gånger och kanske hitta näring eller bara stilla sig i all den här mångfalden. Så det är ett av alla syften. För det man har i huvudet är väldigt svårt att få ut. Jag har tagit med skisser som är 20 år gamla. Gamla teckningar. Jag har gamla schabloner. Och sen har jag ju gjort en form av installation i hela rummet. Och jag har en väldigt liten ateljé, så jag kan ju aldrig bre ut allt det här. Så det var en ren fröjd när jag började få sätta upp några bilder. Och så fick jag gå loss och sprida ut det. Och då har det blivit som det har blivit. Först var man lite försiktig, och sen var det proppen nu bara. Så nu är de här väggarna belamrade. Och vi stannar där. Vi ska gå vidare till nästa rum, för då ska vi ta och göra sakerna lite striktare igen.